erzählen, du wärst nie in der Fahrt, so komm auf Gott, der Dämon, in der Suche, der Gott, der Bügel, rüppen Barriere, Parler, der Dämon, in der Bügel, wie in Charia, look. Have a singing, Nana, yes, war der Sand, oder Tycker, der Dämon, du wärst lika bra som jag. Så här ser det ut efter två dagars loppisskörd. Det växer på och det blir bra utdelning helt enkelt. Vi kommer gå igenom allting i detalj såklart. Det här är, jag är så sjukt nöjd. Alltså riktigt galet. Plockat upp 4 konsoler och lite spel och lite film och sådär. Så vi hugger in, mina damer och herrar. Let's go! Vi börjar här med Batman från 1989 då. Klassiker såklart. Och helt klart den som satte Batman på kartan, om man säger så, va. Den här cover var riktigt sjuk. Sjukt jäkla snygg. Så denna är en keeper till min sam. Alltså shit, den är så fet. Gud! Sen har vi också Green Lantern här. En rätt ovanlig titel till PS3. Och tyvärr så fattades manualen. Men det är ändå en 100-lapp liksom i värde ungefär. Så att kanske till och med lite mer. Så den är lite cool att hitta. Sen har vi bland det absolut sjukaste. Vi har Space Jam Sealed. Alltså what the f***. Visst, vi har lite problem här uppe, va, men alltså den är sealed, bro, come on man. Alltså helt sjukt. Jag var på barnsektionen med då barnfilmer och sånt shit och kollade. Men så tänker man, jag kommer inte hitta någonting för de fyller typ aldrig på. Men jag går igenom titlarna och så ser jag det här. Bara wow, Space Jam. Och sen ser jag att den är sealed, jag bara nej, what the f***, tar upp den, du vet, och blir helt så här, oh, hype mode. Och sen så vänder vi, den är på svenska också. Alltså det blir ju inte bättre än så här. Alltså va? What? Come on! Så här har vi nog alltså minst en miljon i alla fall. Så att den är riktigt sjuk. Och jag vet inte, på ett sätt är jag sugen på att spara den. För att Space Jam, alltså jag älskade den filmen så otroligt mycket när jag var liten. Jag är lite sugen på att behålla den. Men sen samtidigt är den värd några hundralappar sealed. Så oh, I don't know. Så vi får se vad som händer med den. Men det är riktigt coolt. Sen har vi en limited collector's edition på Halo. Och den var också riktigt trevlig att hitta. Tyvärr lite så här tråkigt skick på den. Men för 30 spänn, det är en steelbook, det är, och allting var med också. Vi kan öppna upp här, bom. Så tänkte jag, det är fan värt för 30 spänn alltså. En tjock PS2, det var 200 på denna. Och då fick jag med lite en kontroll, SingStar-paket, 2 stycken minneskort och lite annat. Jag tänker jag behöver inte visa alla sladdar och sånt. Men det var ändå en nice deal. En PlayStation 2 Slim och 2 stycken Wii's och massa goa tillbehör. Så att, riktigt bra. Sen har vi en nice liten Blu-ray hög här. Och det var 10 kronor filmen, vilket var riktigt trevligt. Vi har då The Naked Gun 3, 2 och 1. Så de här var lite coola, jag kollade upp dem på Tradera. De hade sålts för 299 när jag kollade. Så tänkte jag, shit, det är fan bra. Och jag har aldrig stött på de här på Blu-ray alltså. Lite sugen på att behålla dem, men jag vet inte. Jag menar, för 300 så åker de liksom. Men ovanligt, skithäftigt. Sen har vi The Grinch på Blu-ray. Jag tror detta är... Jag tror, vad är det nu? 15-årsutgåvan eller vad fan det var. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag kommer inte ihåg. Det var någon speciell utgåva på den här för mig. För jag köpte nämligen denna till Alex helt ny. Till honom i julklapp för några år sedan. Men riktigt kul att hitta den där. Så där var den, 10 spänn. The Expendables till Sverigeföräldrarna. Där har vi den. Det ville de ha, vet du. Sen har vi Hellboy Director's Cut. Var osäker på om jag hade just Director's Cut på denna. Och bara, det är en 10, fuck it, jag köper den. Och sen, alltså gud vad glad jag blir. Den här plockade ju Hugo upp för några månader sedan när vi var på jakt. Både jag och Alex reagerade lite på den. Och vi bara, åh vad kul, nej, wow, wow, wow. Så att nej, nu har jag hittat den och dude, den är så fet. Alltså de här, båda de här filmerna är ju fantastiska. Synd att vi inte fick en Hellboy 3. Nej, jag älskar de här så mycket och den här är så snygg. Och sen har vi även en liten Alien, vad ska man säga, box är det ju inte. Men det är ju faktiskt en collection med då 1 till, ska vi säga, 4 va? Men riktigt nice, en liten slim version på en box här med de första filmerna här. Och är riktigt cool. En liten härlig box och så 10 spänn, jag menar, kom igen. Jag vet inte vad värdet kan vara på denna. Kanske en 100-lapp om jag tur, men riktigt, riktigt nice. Snygg också, clean. Sen har vi spelhögen här också. Vi kör då Sports Champions. Och den är inte värd så jättemycket. Jag fick den faktiskt från 10. Han slog in det som en film också. Man bara tack. Annars skulle det vara 30. Men jag kände bara att jag vill ha detta. När PlayStation Move kom ut så köpte jag detta spelet. Och sen, jag vet inte fan vad jag har lagt det någonstans. Det är bara helt borta. Men jag kommer ihåg att detta var ett otroligt roligt spel till PlayStation Move. Faktiskt. Det ser kanske inte mycket ut, men där är många roliga minispel
i det här som är väldigt, väldigt roliga och bra med move-kontrollerna. Så kände jag bara, nej, jag måste ha den i samlingen. Den för att spela den liksom lite så här party och så. Så att nej, skitkul att hitta den ändå. Sen har vi Tiger Woods PGA Tour 14. De här ska man ändå hålla lite på jakt efter faktiskt. Den här är värd runt 100-150. Det finns en publik för golfspel, så att där har vi den. Nice, nice, nice. Sen har vi Dirt, runt en 100-lapp. Alltså värde då liksom. De är, ja, det är ett bra spel liksom. David Nen. Sonic Riders Zero Gravity. Den här var lite repig och jag tänkte, oh shit fan, kommer denna funka? Oh, jag är lite nervös. Men samtidigt, ah, fuck it, det är 30 spänn. Det är Sonic, jag chansar. Och den funkade faktiskt, tack gode gud. Den är inte jättevärdefull så, men det kan vara nice när man ska bundla spel och lägga upp den lite snyggt och så folk reagerar att, oh, där är Sonic liksom. Sen har vi en riktig hidden gem skulle jag säga. Urban Chaos, gjort av Rocksteady. Och det är ju faktiskt Rocksteady som gjort Batman Arkham-serien. Och detta är deras första spel, vilket är riktigt coolt. Tyvärr är ju skicket som ni ser, det är lite sådär. Va? Jag vet inte vad människan har gjort med det här spelet som ägde det innan. Men ja, weird. Och här är ingen manual. Men jag tog den för att det är relativt ovanligt och sådär att stöta på. Jag har denna komplett och i fint skick i min samling. Så denna tog jag för att flippa. Och jag tror inte jag kommer få jättemycket för den egentligen. Men som sagt, man lägger upp din bundle så kan det bli lite pengar där. Men riktigt coolt att hitta. Och det är som sagt ett väldigt, väldigt bra spel. Så att vill man ha en nice shooter till PS2-an och se lite vad Rocksteady gick för back in the days, så kolla in denna titeln. Riktigt fet. Där är lite slow motion när du skjuter och sådär. Så att aj, den var riktigt fet. Sen den här behöver vi kanske inte prata om jättemycket. Lite så här pinsamt när man plockar upp det. Men värdet var runt 70-80 på den när jag kollade. Jag har för mig att detta är en sån här serie. Jag tycker jag känner igen karaktärerna, men jag kommer inte ihåg om det är det. Men fint skick och komplett. Värt som sagt typ 70-80 spänn. Så fuck it. Sen har vi ett av mina favoritspel när det kommer till plattformsspel. Tie the Tasmanian Tiger till PS2. Komplett och i fint skick. Också så här, inte jättevärdefullt, men det är en sån fin titel. Och jag bara, man måste plocka den liksom. Sprint Car Challenge. Denna här var, vad fan var värdet på den? Om det var mellan 60-100 spänn. Så jag tänkte, what? Ofta. För att vissa så här spel, när det kommer till bilspel, så är det oftast, nej, det är inte värt någonting. Men den här var ändå upp mot 70-80, så tänkte jag, fuck it, jag tar den, det är så pass billigt liksom. Testade och det var lite småroligt faktiskt. En lite härlig driftkänsla i det spelet, så att, I don't know. Cool. Sen har vi Hugo the Game. Sagan om konungens återkomst, härskar ringen. Och ja, den går väl också för lite pengar. Inte så jättewow, men mellan 70-100 lapp liksom. Så att nice. Komplett. Inte det bästa skicket här uppe, men i övrigt fint skick. Sen har vi då den här. Jag var lite så här, den är inte värd jättemycket. Men sen så blev jag osäker. Har jag denna och vilken konsol har jag den? Har jag den till Xbox eller är det PS2? Jag chansar och plockar den så att jag har den i alla fall ifall jag inte har den. Och denna testade jag också här om kvällen faktiskt. Och riktigt bra. Förvånansvärt bra verkligen. Otroligt speciellt, så att den var cool, så den är faktiskt i samlingen. Sen har vi Tony Hawk's Underground. Det är ju bland det bästa Tony Hawk-spelet, absolut. Och herregud vad detta håller än idag. Testade också här under kvällen bara för att säga så att allting funkade och sådär. Herregud vad bra det är. Dude, come on. Alltså shit. Sen har vi mitt favoritspel när det kommer till Ratchet & Clank-serien. Vi har då tvåan, Going Commando. Den är komplett och fint skick och sådär. Och anledningen till varför jag tog denna var ju, för det första är det Ratchet. Men sen så var det lite såhär, det är Platinum. Eller kanske det inte är värt någonting. Men så kollade jag upp den på Tradera och då hade en fått sålt den för 150. Så jag bara, fuck it, då tar jag den alltså. Så att då har vi den komplett som sagt. Och sen också förresten, i Wii's så ska man alltid kolla, är det skiva eller inte skiva. Och det var faktiskt skiva i den och det var Wii Sports. Så att inte helt fel, så gör vi en nice Wii-paket bundle där va. Så detta var väl vad jag plockade upp då för, så som sagt, två dagars loppisskörd. Sen är det en sista grej och kanske också anledningen till varför vissa av er klickade in på den här videon. Jag har köpt en helt ny grej. Och det var lite en julklapp till mig själv. Och jag har nu aldrig varit så nöjd och lycklig över vad jag har spenderat på just 500 spänn. Herregud, den här har förändrat mitt liv. Vi kollar på den nu. Här har vi då en MX 6000, Bang Olufsen,
500 spänn och jag bara, fuck it, jag måste ha den. Det var nära mig, det var i Lund liksom, så jag bara, vi måste hämta den här, vi måste plocka upp den. Jag fick tyvärr inte med original fjärrkontrollen, men jag fick med en tredje par som är väldigt, väldigt bra och funkar felfritt. Det är inga problem liksom, jag kommer åt alla inställningar och dittan och dattan. Han som sålde den sa ju till mig att det är väldigt bra ljud i de här. Jag bara, ja nice, coolt, fett, nice och bra bild och sådär. Bra bild förväntar jag mig, för jag har ju hört väldigt, väldigt gott om de här. När jag har kopplat in allting och sätter igång och jag blir helt blown away. Det första spelet som jag testar är Tekken 4. Alltså jag fick gåshud. För det första ljudet, det var det jag reagerade på först. Alltså vilket jävla ljud. Och detta här är då MX6000. Och det finns ju en värre modell som är då MX7000. Som ska ha ännu bättre ljud. Alltså den här, så här bra ljud får du liksom inte i dagens TV-apparater. Det här, de har inbyggd liksom, där är bas och där är fina högtalare. Alltså det är, herregud. De här TV-apparaterna var ju lyx back in the days när de kom där på 90-talet. Så att de här var ju svindyra. Alltså det var ju inte vanligt folk som kunde köpa såna här liksom. Så det känns jäkligt kul att äga en sån här. Och man ser ju inte det just nu på videon såklart med kvaliteten och sådär. Men alltså gud i helsike vad den här är bra. Ljudet är fantastiskt och... Alltså den är underbar att spela gamla konsoler på. Jag spelar PlayStation 1, PS2, lite GameCube. Alltså det är game changer. Bilden är underbar och det blir så krispigt. Och Andreas reagerade direkt när han såg dem. Bara, what? Det är inte RGB. Jag bara, jo det är det. Han bara, nej du skojar med mig. Så att bilden är sjuk. Och liksom alla spelen blir så otroligt vackra. Och detaljerna kommer verkligen fram. Och ljudet. Alltså ljudet mannen. Ljudet är galet. Och denna köpte jag i slutet av 2022, så det blev som sagt en liten julklapp till mig själv i slutet där. Jag bara, aj, jag måste ha den alltså. Det jag skulle vilja nu ha, så att säga, till den är just det här standet. Det är jag lite på jakt efter. Och sen, visst det hade varit kul att ha originalkontroll, så den är jag också lite på jakt efter. Men är det någon som har standet eller en fjärrkontroll till den här, så hojta jättegärna. Eller om det är någon i närheten som kanske till och med har en MX7000 och känner att nej, jag vill inte ha den längre, så hojta. För då kanske jag byter upp mig. Men shit vad jag är nöjd. Och sen gillar jag också faktiskt designen. Jag vet inte hur vi ser det här i videon. Det är ju rätt mörkt just nu. Och ja, vi håller på att tvätta här också. Ja, det är lite kaos. Men alltså, den är så jävla snygg. Jag är otroligt nöjd med TVn. Jag är otroligt nöjd med mina pickups. Och det är underbart. Alltså underbart att spela gamla spel på den här TVn. Alltså jag, alltså det är sån njutning. Nej, så jag är sjukt nöjd. Dagens fråga också för er som är kvar i videon. Vilken är eran favorit Batman-film? Let me know. Min personligen är nog Batman Begins eller Mask of the Phantasm. Fantastiska filmer. Men ja, jag vill tacka er så hemskt mycket för att ni har kollat på videon. Ta hand om varandra. Tumma upp videon. Prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Nörderiet 2023 kommer att bli next level shit. Det kan jag lova er, eller vi kan lova er det. Vi har mycket kul planerat framöver och det här året kommer att bli galet. Ha det riktigt bra nu, så hörs vi som alltid i nästa video. Nörderiet is out. Peace. Bara planera saker som jag respekterar. Tänker att nu är det konstigt för de jagar bara sedlar. Ej, de har glömt livet. Ej.